Krimelurer! Välkomna till ännu en video med mig. Idag hade jag tänkt att jag ska göra en spelvideo. Jag ska spela Wii. När jag och Jakob var hos mina föräldrar i Göteborg sist så tog vi hem mitt gamla Wii-spel som jag har där hos dem. Det har inte funkat på flera år. Så då tänkte vi att vi tar hem Wii-spelet till hit till Bromölla så får Jakob så här testa och se liksom varför det inte funkar liksom och ifall han får igång den. Och det gjorde han. Jag ska spela Mario Kart Wii idag. Vi har spelat lite grann, ja. Och igår fick både jag och Jakob två nya banor liksom. Eller så här, gå vidare så att vi får ny bana. Igår kväll när jag spelade så fick jag ytterligare en ny bana. Och den har jag inte spelat ännu. Så jag tänkte att jag ska spela den nu. Så att det blir lite så här roligt i och med att jag inte spelat de banorna på hur länge som helst nu. Men jag tänker att vi kör igång med en gång. Så kör vi! Så det är den banan vi ska köra nu. Eller banorna. Kom igen, koppa trappa. Femma i alla fall. Här får man ju se upp för fler bilar ju. Flytta på dig Yoshi! Får vi se ifall jag får någonting? Någon ny bana eller en ny gubbe? Håll tummarna! Oj! Henne fick jag. Rosalina! Let's go! Let's go! Ska vi prova vad hon är den nya tjejen nu då? Vad har vi henne då? Där. Okej. Den här de här banorna vann jag igår. Jag har en liten stjärna över sig.
den här banan går snabbt. Sista varvet, tror jag. Ja. Jag skulle avsluta detta. Men hoppas ni gillade videon. Tryck på gilla-knappen. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Så ses vi i nästa video. Hejdå!